I samband med en presskonferens så berättade Ulf Kristersson att man avvärjt ett 30-tal skjutningar och sprängdåd den senaste månaden. Undersökningen har visat en ökad oro hos det svenska folket på grund av den pågående våldsvågen. Och frågan är om detta verkligen stämmer. Om man har avvärjt flera dåd och i så fall kan känna sig trygg i det. Och en som ställer sig kritiskt i detta är Leif GW Persson. Våldsvågen fortsätter och dödssiffran stiger. Flera dåd ska avvärjts av polis och GW Persson ställer sig tveksam till detta. Var är de här personerna som då borde ha blivit instoppade i finkan eller åtalade? Säger han i TV4:s Nyhetsmorgon.